Så här såg större delen av fredagen ut i Båstad. Regn och åter regn. Dagen då svenskorna Sofia Arvidsson och Johanna Larsson skulle göra upp om en finalplats i Swedish Open. Fem game hann avhandlas i matchen som började klockan 12 innan regnavbrottet var ett faktum. Drygt 6 timmar senare vid 7-tiden tittade solen fram igen och då gick det fort. Johanna Larsson släppte endast 2 game till kollega Arvidsson och vann med övertygande 6-3, 6-1. Jätteroligt. Det är min andra final på singelsidan, så det är svårslaget. Och på hemmaplan här i Båstad med publik och hela faderullen, så svårslaget. Det kom ju tidigt regnavbrott i matchen. Hur påverkades du av detta? Det var perfekt för min del. Kände att jag kunde få lite mer energi i kroppen. Käkade konstant sen regnuppbrottet tills jag gick på banan igen. Så det var jättebra för min del att jag fick några extra timmar att ladda om. Kände att i morse så gick jag lite med adrenalin från gårdagen och hade energi. Och sen under det här regnavbrottet kändes som kroppen säckade ihop helt. Och den var väldigt trött, och det märkte jag sen när andra omgången började. Så, ja. Är det bittert att förlora mot kollegan? Ja, jag tycker aldrig om att förlora. Sen spelar det inte så stor roll vem det jag förlorar mot. Men jag är glad för Johannas skull. För att spela med VTA-final på hemmaplan, och jag tror nog hon vinner också. Hoppas du på mer regn imorgon? Nej, imorgon hoppas jag på solsken och att det blir händerna i luften.